Kära publik, varmt välkomna till Kulturhuset Stadsteatern. Mitt namn är Ingemar Fast och jag är konstnärlig ledare för litteraturscenen i detta stora allkonsthus, signerat Peter Schelsing, beläget vid Sergels torg i Stockholm. Vi är mer än tacksamma över att Riksantikvarieämbetet önskar att det samtal som snart ska ta sin början skulle ske här på vår kulturinstitution. På litteraturscenen i hörsalen. Det är första gången vi har glädjen att samarbeta. Förhoppningsvis är det icke för sista gången. Hedersgästerna är tvenne författare. Den ena bokdebuterade 1988 med Poltava. Tänk juni 1709. Förra året utkom så hans senaste verk Söndagsvägen som tar sin utgångspunkt i ett brutalt dåd sommaren 1965. Författarens namn, Peter Englund. Kvällens andra gäst klev fram på den litterära scenen med ett verk som, liksom nämnda Poltava, väckte en remarkabel uppmärksamhet och uppskattning. Osebol, detta märkliga och mäktiga körverk av röster förärades 2019 års augustpris i den skönlitterära klassen. Jag talar om författaren Marit Kapla. Peter Englund och Marit Kapla möts i ett tankeutbyte som leds av en tredje författare, nämligen Ida Linde. Detta samtal ingår i Riksantikvarieämbetets kulturarvskonferens. Och vad känns väl naturligare än att därmed överlämna ordet till riksantikvarie Lars Amreus. Välkommen. Ja, men tack Ingmar. Ja, visst är det väl roligt att vi kan göra det här tillsammans. Berättandet är ju en gemensam nämnare både för kulturarvet, litteraturen och historieskrivningen. Lite kort om Riksantikvarieämbetets kulturarvskonferens. Den har som syfte att undersöka, att utforska betydelsen av ett historiskt perspektiv för en hållbar samhällsutveckling. Och just därför tycker jag att det ska bli väldigt spännande att få lyssna till Marit och Peter, då ju deras författarskap utforskar den enskilda människans relation till platsen och till landskapet. Och på så sätt så skapar de både specifika och universella berättelser om vår plats i tiden. Ja, då är det jag som har förmånen att prata med de här författarna om deras fantastiska böcker. När jag var yngre tänkte jag ofta att det var ett märkligt ord, författare, med tanke på skrivandets långsamhet, att det hade varit mer lämpligt om det hette efterfattare. Så jag tänkte att det här samtalet skulle handla en del om tid, det som utgör förbindelsen mellan samtiden och historien. Eftersom båda era böcker, fast på olika sätt, förhåller sig, tänker jag, till det där lilla glappet mellan nu och då, som i mångt och mycket tillhör litteraturen. Men innan vi börjar prata så ska ni läsa ur era böcker. Mm. Vill du börja? Japp, det kan jag göra. Anna-Karin Larsson, född 1972. Och grejer som en asylprocess som man inte haft ett hum om förut. Vilken seg process det egentligen är. Det är väl att det kom så många samtidigt. Hela Sverige blev nog väldigt överrumplade. Och sen, jag har ingen aning, men jag tror att det kan vara så att kunskapen hos dem på högre nivå kanske inte heller, de visste inte, för de hade inte haft den här erfarenheten.
Nu kommer det inte vara något asylboende på Värmlandsporten från och med september. Det blir konstigt. Det har varit i 4 år. Det blir kännbart för skolan, för oss, affären, macken. De är ju ett ansikte i bygden. De hör till bilden här. De är alltid lika glada när de kommer och hälsar. Man hade hoppats på att fler hade blivit kvar. Men som de säger, många kunde kanske tänka sig att bo kvar. Men det är ju det med arbetstillfällen. De växer inte på träd. Om jag räknar rätt så i södra Stöllet, där det annars bara är pensionärslägenheter, där bor det numera 15 barn och ett antal vuxna. Jag hör flera av de äldre som säger att det är liv i Stöllet igen. Det var det inte förut. Nu för tiden är inte ungarna ute och cyklar. Kanske med Pokémon Go börjar de vara ute lite mer. Men de här är ju ute och cyklar, ute och går. Så det är tråkigt. Jag förstår att det blir mindre som kommer in i Sverige. Jag tycker ändå att de kunde tänka på landsbygden. Huset är byggt 1936 av min farfar Johannes. Hans bror Axel bodde kvar i den gamla Törnskån och farfar byggde det här bredvid. När pappa hade gått bort 1992 delade vi upp det så att det här blev ett och det andra ett. Det här heter Broby. Men det är det ingen som säger. De säger fortfarande Törnskån om båda. Att jag skulle flytta hit fanns egentligen inte i min fantasi. Att jag skulle flytta hit till det här huset tillbaka. Men sen brorsan gick bort, Staffan, tänkte jag att det kanske inte ska stå tomt. Jag är ingen husmänniska. Jag är totalt opraktisk. Kan ingenting. Hatar att skotta snö. Och hatar att klippa gräs. Egentligen skulle jag bo i en lägenhet. Men nu bor jag här. Och det är ingen idé att tänka. Utan ta det för vad det är. Tack. Vill du ta vid? Ja. Vid denna tid, alltså mitten av 60-talet, hade dock något börjat hända med Skönstaholm och även med Sverige. En stor oplanerad omvälvning kom att påverka de gamla livsmönstren på ett oförutsett och genomgripande vis. Många av de ovan nämnda livaktiga hobbysektionerna i området, det som träffats i källare eller hemma i folks vardagsrum, de hade börjat domna bort eller försvunnit. Allt färre deltog i de gemensamma högtiderna, inte minst det som varit det riktigt stora evenemanget, midsommarfirandet nere på ängen. Om en 4-5 år skulle det komma att läggas ner. Det som inträffat var inte någon mörk händelse utan helt enkelt välståndet. TVn, bilen, sommarstugan. Folk satt för sig själva och tittade på hyllans hörna. Tog den egna bilen till någon eller något som lockade mer och som nu plötsligt var lättillgängligt. Försvann ut till det nyinköpta lilla sommarstället och förblev här. När de första flyttat in till det nybyggda området för en 12-13 år sedan hade det funnits runt 10 bilar på hela Söndagsvägen. År 1965 hade det antalet nästan 10-dubblats. Parkeringsplatserna räckte inte till.
Välståndets kritiker hade uttryckt oro för att det skulle skapa en ny avindividualiserad massmänniska. Men istället visade sig det motsatta ske. Gamla sammanhang bröts långsamt upp i ett slags atomisering. En idyll är inte ett absolut tillstånd. Den är något som uppstår efteråt. Dess förutsättning är en förändring, en förvandling, en plötslig spricka. På så vis blir den alltid en efterkonstruktion. Tack. Jag tänker att din bok, utöver mordet och utredningen som vi hör här, tecknar en bild av ett Sverige som inte finns längre. Det är ett annat Sverige. Och någonstans i boken står det: som historiker kommer man ofelbart för sent till platsen. Ja. Hur kommer man som författare då? Ja, om du kommer som författare till en plats där något har inträffat, så kommer du också för sent. Du kan aldrig, på så vis kan du aldrig komma i tid. Men det hör mer till, så att säga, historikerns förbannelse, även om det är en överdrivet begrepp, så hör det till sakens natur att man inte är där när någonting sker. Sen tillhör det dessutom av paradoxen att du håller egentligen inte på med det förflutna, du håller på med resterna av det förflutna. Och så försöker du bilda dig, skapa någon bild med hjälp av dessa rester. Så att man arbetar väldigt indirekt. Och då hör det till det här att du kommer aldrig vara där. Du kommer alltid komma för sent. Det blir nästan som en... Jag tänker att de här utredarna i boken, det tar ju ett tag innan de förstår att det är ett mord. Och på så vis är ju också själva brottsplatsen är ju också inte intakt när de kommer. Det blir ju nästan som en bild för skrivandet av boken. Ja, jo då, det är en riktig iakttagelse. Men det är samma. Jag jobbade på 80-talet, så jobbade jag en tid i militär underrättelsetjänsten. Och det arbetet där påminner mig väldigt mycket om en arkeologs arbete. Mm. Alltså att man arbetar med ett väldigt fragmentariskt material och försöker bygga en helhet utifrån de rester som man får sig tilldelat bara. Så att det där är nog överhuvudtaget, när du arbetar med spår efter någonting, så är det där, det är liksom, så ser paradigmet ut. Du kommer alltid ha fragment, du kommer aldrig någonsin ha helheten. Mm. Men du, jag tänker att så här, Osebol tecknas av dem som lever där idag i din bok. Samtidigt så tar ju väldigt många av dem spjärn i tanken mot det förflutna. Mm. Och på så vis får vi också bilden av hur det var förr. Mm. Men tänker du att du kom i rätt ögonblick? Ja, jag tror inte att jag hade kunnat komma tidigare. För att jag är ju uppvuxen i Osebol. Och jag tror att jag var tvungen att förflytta mig till en viss punkt. Jag var tvungen att avlägsna mig i någon slags bumerangbana och liksom komma till vändpunkten för att jag skulle vilja komma tillbaka. Men då när jag hade fattat det beslutet, det var för, nu är det i slutet på 2015, då kände jag att jag väldigt, väldigt snabbt ville tillbaka och börja prata med, när jag väl hade bestämt mig för hur boken skulle skrivas. För först kom beslutet att jag ville skriva om Osebol, och sen kom jag på hur jag skulle göra det. Men då kände jag att det var bråttom, för då visste jag ju att många i boken var uppåt 90 år, eller många i byn var uppåt 90 år gamla. Och nu, det är 42 personer som vi möter i boken, och 4 av dem är döda nu, och alla var gamla och i slutet av sina liv. Så att jag är väldigt glad att jag hann få med dem. Men det vi läser i boken, och det till exempel som jag läste nu, det är ju någonting som i det här fallet Anna-Karin sa till mig i intervjuer som är gjorda 2016 och 2017. Så att det är på något sätt ett fruset ögonblick i tiden. Det gick inte att göra kompletterande intervjuer när jag hade bearbetat boken som jag hade trott, utan det fanns ett fönster när jag gjorde intervjuerna, när jag samlade materialet, och sen så fick det bli det. Det är som ett stillbildsfotografi av Osebol och de som, vad de säger där 2016 och 2017. Till exempel att man pratar då, som Anna-Karin, om
alla flyktingar som kom 2015 och hamnade bland annat i den här trakten. Så att, men som sagt, och sen pratar hon om sin farfar och sin bror som inte finns längre. Och, så ja, det är väldigt mycket, alla tar spjärn mot saker som har hänt tidigare. Men tror du att det spelade roll för, hur, för din blick? Vad? Du hade varit därifrån? Ja, det tror jag. Jag tror, dels så tror jag att jag hade en enorm lust att komma tillbaka. Jag tyckte det var fantastiskt, inte minst med dialekten. Nu ska man också säga direkt att av de här 42 personerna så är det många som är födda på helt andra platser. Många kommer från andra länder. Men det är klart att många pratar den här nordvärmländska dialekten som jag är uppvuxen med, även om inte jag själv någonsin lärde mig prata den eftersom mina föräldrar inte kommer därifrån. Men det var underbart att höra den dialekten igen, och det var underbart att vara där. Så jag tror att det spelade roll att jag hade varit borta och så gärna ville veta allt plötsligt om vad som hade hänt. För vi hade också, min familj hade sålt huset eftersom pappa blev dement och flyttade in på hem. Så då hade jag inte varit i Osebol på 8 år. Så att jag hade en enorm nyfikenhet. Jag tror att det var viktigt att jag hade varit därifrån. Just det. I din bok, Peter, så står det att i tecknandet av det här 60-talet att kriget var glömt, depressionen förträngd, kärnvapenhotet sublimerat, historien började framstå som irrelevant. Och jag tänkte att det är en rätt ohygglig bild av det positiva. Ja. Fick mig att tänka på en bok, Shalom Ausland, en amerikansk författare som skrev en bok som heter Hope, a Tragedy, där han på något vis pekar ut att de stora fascistiska diktatorerna också har varit stora optimister. För jag tänker att det är det jag lägger upp här. Det verkar ju gå bra och så blir historien irrelevant. Vad hade det för konsekvenser liksom? Ja, det är en stor och svår fråga. Jag tror att det lite grann, det har väl att göra med det allmänt kända faktum att lyckliga folk har i regel ingen historia, utan historien anmäler sig mer opåkallat i de här situationerna när saker och ting går fel. Och man ska liksom förstå saker. Det finns en viss distans, jag antar att det är lite grann den distansen du talar om. Det finns en viss distans man behöver för att kunna förstå saker. Det finns en viss distans man behöver ibland för att kunna bli intresserad av saker. Jag tror att det här var den känsla som fanns i 60-talet där som jag är väldigt ledsen att inte mina egna barn har fått vara del av. Alltså den här känslan av någon slags oändlig framtid. Det hade ju sådana följder givetvis. Att man sorterade bort och kastade, eller inte kastade, men man sorterade bort, det tonade bort fenomen som har varit viktigare tidigare. Just utifrån den känslan att detta behövs inte längre. Vi står inför den oändligt ljusa framtiden, så varför ska vi med allt det där gamla skräpet till? Och det var ju allting från hus till historien, till religionen, till en massa traditioner och sånt där. Alltså, sen en annan sak, så att säga, att det kunde egentligen inte förbli detta tillstånd. Alltså den här känslan av att vi står inför något stort och fantastiskt. Vi står inför en kolossal spännande framtid. Den känslan kan bara leva ett visst tag. Man kan inte sväva i den känslan i årtionden. Den kan bara vara levande i kanske ett decennium och sen händer någonting. Och det är ju det som också händer med Sverige och med Västeuropa 68 framåt. Det är så att säga hur den här känslan, den här, att man svävar i förväntan inför framtiden. Men då måste också framtiden infinna sig. Och så gör den inte riktigt det. Och då blir det en hel massa saker som då tidigare i detta svävande ögonblick under ett antal år, kanske under ett decennium, som var irrelevanta, då blir de relevanta igen. Och så att säga, då söker man sig tillbaka till dem. Att det var inte så enkelt, att det handlade bara om att vi rev i alla hus och byggde något nytt och fräscht på över Gamla stan och sånt där, så skulle allting ordna sig. Vi behövde inte det förflutna, men det så visade sig inte vara. Men jag tror det handlar om den här, det finns en slags dialektik i den här processen som kan vara så komplicerad.
Tänkte såklart också en del på metod. Din läsning av båda. Mm. Nu frågar jag dig det här med att intervjua och sen välja ut. Tal och berättelser tänker jag ha en stark koppling till Svetlana Aleksejevics arbeten. Mm. Och hon har sagt att i den genren är det i texten som att det inte finns någon författare med i samtalet. Men frågorna är viktiga för att vi ska få höra de här berättelserna. Mm. Hade du specifika frågor som du kom med till Osebon? Nej, det hade jag inte. För att jag har ju jobbat som journalist sedan 92. Så jag har intervjuat många förut, men det har alltid varit, det var ju i början väldigt mycket, jag jobbade på Värmlands Folkblad, så mycket dagstidning, och jag har aldrig intervjuat folk på det här fria sättet förut. Att, jag ville egentligen att de skulle berätta allt för mig om sina liv, och då, det finns det ju ingen speciell fråga, men den frågan är inte särskilt bra, berätta allt om ditt liv, för den, utan, men så att det gäller att göra det konkret. Så jag började med samma sak för alla personer, och då, det var att vi pratade om huset. Så det här som Anna-Karin sa om, det var ju förmodligen svaret på min första fråga, vem byggde huset? Mm. men jag kom ju också till Osebol med min förhistoria, alltså som granne, före detta granne till många av dem. Och en del hade jag aldrig träffat, för de hade flyttat dit sen jag hade blivit vuxen och flyttat därifrån. De kanske kände mina föräldrar, eller så hade de kommit hit de senaste åren. Men vi blev ändå som någon slags grannar, eftersom jag kunde peka upp i skogen och det står ett rött hus där som du kanske har sett, där bodde jag. Men alla bor ju, Osebor ser väldigt mycket ut. Det är en gammal by som ligger vid Klarälven. Den blev inte sprängd av den här storskiftesreformen utan så mycket, utan den är ganska intakt. Det är en radby. Ja, det är liksom en T, precis. Det går lite så här i en T-korsning ut mot bron då, över Klarälven. Och där var det en färjeövergång förut, så det har liksom varit att man har tagit sig över älven där i många, många hundra år. Så alla husen, byn ser väldigt mycket ut som när jag bodde där och som den har gjort väldigt länge. Det varken byggs eller rivs så mycket. Mm. Så alla bor i ett hus som man äger eller hyr. Och det var jättenaturligt att börja prata om huset. Men sen så blev det som ett följdfrågemaraton. Att försöka höra och liksom, ja, men hitta fäste i det som folk sa och fråga vidare. Jaha, hur såg det ut när du var barn då? Vilka bodde här då? Vad gjorde du? Och så bygga vidare, och så hörde jag ju kanske vad folk gärna ville prata om. Och så frågade jag mycket om arbetsliv också, gjorde jag. Får jag bara fråga, jag tycker att den är fantastisk, jag tycker att den är jättefin. Och jag tycker väldigt mycket om Svetlana Aleksejevic också. Hur mycket har du fått editera ner då? För jag vet att hennes metod, det har hon berättat, hon kan ju sitta och intervjua någon i två dagar. Mm. Och det som landar i hennes bok är två meningar. Ja. Nej, men så hur mycket har du blivit tvungen att editera bort? Jo, men jag har tagit bort väldigt mycket. Men, ja, ungefär, men mellan tummen och pekfingret, 75%. Ja, det har jag gjort. Mm. Men hon, alltså jag bestämde mig för att alla som jag intervjuar ska vara med, eftersom det är en by där alla bor grannar. Jag kan ju inte bara intervjua alla och sen göra ett urval av det och säga att du kommer inte med i boken. Nej, för att urval... hon tar inte med alla hon intervjuar. Nej, det gör hon inte. Och sådär. Men du gör ju ändå, jag förstår ju utifrån greppet därför att det är ju en skillnad av en plats. Så då måste du ha med alla. Ja. Hon skiljer ju inte platser utan skiljer händelser. Nej, men precis. Så att då blir ju hennes urval ett annat. Alltså allting bygger på, man måste ju alltid göra urval. Ja, det är ju men att jag tror att jag fick, för jag är ju jätteinspirerad av Svetlana Aleksejevic, så jag läste på väldigt noga hur hon gör och så gjorde jag exakt likadant. Men det uppstod problem, till exempel det här med att, vilket det säkert gör för henne också, men jag ville träffa alla ensamma till exempel. Men ibland så var alla som bodde i huset vid kaffebord, fick bli så, men då fick det bli... Men så ville jag träffa alla flera gånger, sen blev det inte riktigt så alla gånger heller. Men jag har ju tagit bort väldigt mycket, men jag har försökt att bygga personporträtt på ett sätt som hon inte gör. Hon jobbar på ett annat sätt. Hon sätter ihop sina böcker mer organiskt. Jag försökte faktiskt göra precis som hon. Hon har ju kapitelrubriker som är väldigt poetiska.
där hon för in lite egna ord ibland. Men jag försökte med det, men det blev inte bra. Det kan vara ett problem med hennes texter, att man så att säga inte ser de här sömmarna alltid. Mm. Och det är ju en kritik hon har fått. Man ser inte var hennes sagespersoner slutar och var hon börjar. Nej, men det ser man, det är ju väldigt tydligt i din bok. Ja, precis. Och det sista jag gjorde var att ta bort alla spår av mig själv. Alltså, annat än att folk vänder sig till en person uppenbarligen och pratar inte med en robot. Men, så de säger du, och till exempel Birgit säger det här timmerstommen, huset som du sitter i nu. Då riktar hon sig till mig, men det kan också vara läsaren. Men allting som var lite mer specifikt. Till exempel, några sådana älsklingar hade jag kvar som jag tyckte väldigt mycket om. Som att Urban säger, när du bodde här, då fanns ju bron. Då var ju bron öppen. Då kunde man åka över bron. Och då tyckte jag att det var väldigt... Det kändes bra för mig, men det rök på slutet. Det är de sista lilla spåren, så att allt skulle bort bara. Det var lite fåfängt. Men det är ju... Alltså, det finns ju... Som du också säger, en författarnärvaro i Aleksejevitjs böcker som också uppstår av hur människor vänder, förhåller sig till henne, urval, men också ton som uppstår. Och det tänker jag att det som finns i din bok som är kvar, det är ändå radbrottet. Ja. Det är ju en del av ton. Mm. Vad tänkte du om det? Ja, men jag försökte ta vara på det de hade sagt. Jag tyckte, när jag gjorde intervjuerna så blev jag väldigt upprymd över vilka fantastiska saker folk sa som jag... inte hade sett, läst så mycket. Alltså, det kändes liksom nytt och spännande, roligt, intressant. Jag kände att det var fantastiska formuleringar och så som folk pratar. Det finns en väldig kraft i att försöka återge saker exakt så som folk säger. Med alla grammatiska konstigheter som det kan vara. När vem som helst pratar, det blir väldigt levande. Jag var väldigt förtjust i vissa partier och så försökte jag ta med dem, men att bygga det så att det inte skulle bli för fragmentariskt. Och nu glömde jag bort vad jag skulle svara på för fråga. Att, radbrotten, precis. Ja. Men då publicerade jag en första text med tre av personerna i tidskriften Ord och Bild. Och då såg det fortfarande ut som Aleksejevitj, det var prosa. Mm. Och det var några av mina frågor var kvar också. För det har ju hon ibland, eller jag testade liksom. Och sen skulle jag läsa högt på en release. Det var ju en bar, man fortfarande kunde gå på barer. Och det var ganska trångt. Folk ville hellre kanske prata med varandra än lyssna på mig när jag läste ur en intervju med någon i Värmland. Så jag... Då läste jag så som jag läste nu. Jag läste lite långsamt och med eftertryck så att folk skulle liksom höra vilka fantastiska saker Karin Håkansson sa. Och då lyssnade en författare som heter Erik Andersson, för han är med i redaktionskommittén. Och han har intresserat sig för de här intervjuerna och vi har pratat mycket om det. Han har skrivit mycket från Västergötland. Och sen skrev han ett brev till mig en vecka senare där han hade skrivit av hela Karins intervju ur tidskriften, fast lagt varje mening på en ny rad. Mm. Och då så sa han så här, när du läste, det lät som poesi, så jag tänkte att du kan trycka texten så här. Och då tänkte jag, det var ett jättebra råd. Och sen så har jag försökt att göra så att varje sida ska vara som en helhet. Varje person ska vara som en helhet, men också så ska ju hela boken bli som en helhet. Men om man tittar så, jag försöker ofta, men jag gillar liksom punchlines. Jag försöker ta vara på skämten, eller det sorgliga, eller det liksom lite häpnadsväckande. Och liksom tänka mycket på hur raderna kom liksom så att de effekterna kunde uppstå. Och radbrytningarna menar jag. Ja, så att det tog ett och ett halvt år att bearbeta materialet. Men du har ju också, utöver dina ord, så är det ju också mördarens anteckningar och offrets, ett utdrag. Ja, och intervjuer. Just det. Varför var det viktigt att ha med dem? Ja, alltså den här, mitt hela projekt började egentligen utifrån det jag pratade tidigare om, att man som historiker alltid kommer för sent.
Och jag har alltid skrivit om sådant som har legat ur mannaminne. Mm. Så jag har varit väldigt attraherad av, inte minst utifrån läsningar av Svetlana Alexievich, den här tanken att arbeta just med en händelse som finns i levande minne och intervjua folk. Och prata med människor om detta. Så därför så vill jag ha det just. Det skulle, människorna som var med om det skulle finnas kvar. Mitt problem var ju bara det att jag glömde bort hur gammal, så pass gammal jag var. Alltså det här var 60-talet när jag växte upp som grabb, och det är ett tag sedan nu. Och jag hade nog kanske kunnat fortsätta med intervjumetoden om det inte var så att jag hade allt det här materialet som var samtida. Så att jag pratade med människor och bad dem, vad kommer du ihåg, vad hände dig och sådär. Och de pratade om det. Och så samtidigt hade jag tillgång till förhörsprotokoll. I vissa fall, så att säga, 48 timmar efter någonting hade hänt, så fanns det förhörsprotokoll. Så jag kunde sitta och jämföra förhörsprotokoll. I vissa fall kunde jag då jämföra förhörsprotokoll och vad intervjupersonerna sa till mig. Och många gånger stämde ingenting. Och det där var en skakande upplevelse, för jag förstod det liksom att och det var inte heller så att jag fick aldrig den känslan att folk bluffade eller sånt där. Utan att de hade liksom, minnet hade börjat bli svagt, de fyllde i lakuner själva, de liksom, det var saker de hade läst och sånt där som hade liksom de inkorporerat i sina egna minnen. Så för mig blev det en påminnelse om en del av källkritikens grunder. Och en av dem är ju närhetskriteriet. Ju närmare en källa ligger tidsmässigt till det, någonting som har skett, desto bättre. Förstås. Så att, hade jag skrivit den där boken om Söndagsvägen, om jag hade skrivit den enbart på intervjuer, då hade den blivit helt bort i tok fel. Men samtidigt hade det inte funnits något sätt att säga, upptäcka det på. Om det inte hade varit så att jag inte hade haft allt det här arkivmaterialet. Så att det blev för mig blev det en väldigt speciell upplevelse där att den här längtan efter att få prata om dem, med dem som har varit med. Det var lite grann ett bryskt uppvaknande där. För att om det har gått nog mycket tid, det händer så mycket med minnet. Minnet är en så bräcklig materia. Så därför så för mig blev det lite grann att jag studsade tillbaka in i dokumenten igen. Jag studsade tillbaka till det som fanns där och då. Och det här som folk mindes lite vagt, så här, det förstod jag, ups, det där är jätteknepigt. Det där tänkte jag faktiskt på idag när jag läste igenom Osebol idag, för det var ett tag sedan jag kände att jag ville liksom, och då tänkte jag på det just att jag har ju på något sätt rundat hela den problematiken som du säger, alltså vad är sant, utan vad det här är det är liksom 42 självbiografier kan man säga, och självbiografier är ju inte helt tillförlitliga. Så att men däremot har jag har liksom, vad det gäller fakta och liksom så har jag ju försökt att dels hålla mig till när folk pratar om sig själva och sina egna upplevelser och känslor. Till exempel, hur är det att jobba med att dela ut mattallrikar till pensionärer? Liksom, hur är det att klottersanera i Stockholms tunnelbana? Hur är det att jobba i hemtjänsten? Och undvika så mycket som möjligt att folk pratar om andra, för då kan det lätt bli fel. Eller det kan bli, behöver inte vara, absolut inte att någon ljuger, men när det gäller liksom att komma ner på detaljer. Jag tror att det har gått ganska bra, men jag har hört någon som har sagt att ja, men stämmer det verkligen det där som den personen kom ihåg så, precis som du säger? För att minnet är... Det är svårt att komma ihåg saker helt rätt. Men jag har ju inte varit ute efter att skildra liksom ett händelseförlopp i detalj som du gör i Söndagsvägen. Nej, men det tycker jag är en viktig poäng. Alltså det handlar ju om vad man vill göra och vad du vill göra. Det är ju inte så att vi försöker göra samma sak. Det är en plats. Ja, det är en plats, ja. Men det handlar om två olika saker. Men man skulle ju kunna tänka att men om både minnet blir en sorts efterhandskonstruktion, liksom idyll blir en efterhandskonstruktion, så kan man ju ändå kanske, behöver man kanske ändå tänka över hur det, att det finns en, hur ska jag säga,
en slags önskan om att läsa en faktisk verklighet. Alltså fakticiteten har en kolossal dragningskraft, det har den. Och jag tror det är ju det också som, för den där hade kunnat få, som jag ser det, Mosebola hade kunnat få Augustpriset som fackbok också, skulle jag vilja påstå. Ja. Den har de dubbla kvaliteterna. Men det är också så att det är, fakticiteten har en väldigt stark dragningskraft, just man säger att detta är based on a true story, detta har hänt. Detta finns, det här existerar. Skulle Osebol bara finnas i ditt huvud så skulle det nog inte vara riktigt lika intressant. Nej. Att alla de här människorna bara var någonting som skulle springa ur din fantasi. Det skulle vara ett helt annat verk. Ja, det är ju någonting som ligger i tiden, det här med att man jagar efter autenticitet. Man vill att det ska vara på riktigt, och ingenting gör ju, eller det blir ofta debatt om såna här spelfilmer som är baserade på ett verkligt händelseförlopp. Där man har tagit sig för stora friheter, tycker någon, med hur det egentligen gick till. Det blir ofelbart debatt om det. Och även dokumentärer som... Det är många som blir besvikna om någonting visar sig vara hårdvinklat. Eller det här tycker jag är en av de viktigaste frågorna faktiskt nu. Alltså det är just det här... överenskommelsen med den som tar emot en berättelse. Vad har den för förväntningar, och hur kan den filmen eller boken till exempel leva upp till det och ändå presentera någonting som är rätt så nära sanningen? Och det tycker jag att den här polyfona formen som Alexievich har ägnat sig åt, och andra också, men och som jag har valt för det här, jag tycker att det är en ganska bra form, för då får man får ändå, även om man inte får sanningen eller hela sanningen, så får man olika sidor av saken, vilket jag tycker känns i det här fallet. Då till exempel, det är en man här som levde för länge sedan, som flera kommer ihåg väldigt väl i Osebol, för han blev nämligen av med sin gård, och det är det största huset i hela Osebol, och han gick i borgen och för folk, och så var han tvungen att betala, så kunde han inte, så han fick sälja hela gården och flytta över gatan och leva sina sista år, eller sina, ja, i många många år i ett stall. Och det här har ju, och så vi, det är flera olika personer som berättar om honom, och alla har fastnat för sin detalj liksom, eller sin, så att jag har ju inte gått tillbaka till några dokument, och jag gick faktiskt tillbaka i kyrkböckerna och kollade hur han stavar sitt namn, men annars så har jag inte, men det tycker jag, det säger ju någonting om, ja, men att den här historien lever kvar, och det är framförallt män och andra män som minns det här liksom, känslan av hur nära man kan vara och förlora allt, och ja, men då är det som säger någonting, inte exakt vem han var, utan att det här hände, det har jag också kollat, att det liksom, ja, så var det. Men vad det berodde på, det vet vi ju inte idag liksom. Men kan det ändå, alltså jag tänker på det här som du läste i början, Annika. Anna-Karin. Anna-Karin, som ju på något vis kanske trasar sönder en sorts bild som finns i samtiden om att på glesbygden, vid en ekonomisk press, så uppstår till exempel främlingsfientlighet och rasism. Funderade du över vad det är liksom på något vis skriva in eller frigöra Osebol från den typen av då faktiska idéer som florerar? Ja, men ja, vad jag ville var att jag tyckte att det fanns en föreställning om vilka som bor på landsbygden och hur det är att leva på landsbygden som inte stämde överhuvudtaget med min upplevelse. Det fanns en väldig, i alla fall i media, kanske inte i litteratur så mycket som i media, men ja, som både idealiserande och liksom utmålande av folk på landsbygden på ett sätt som jag hade svårt att... Men det tappade bort rikedomen i livet på landsbygden. Så det var det som jag tyckte, som var att jag bestämde mig för att skriva en bok om Osebol när jag nu skulle skriva en bok egentligen, vilket var det första beslutet. Då kändes det självklart att det skulle handla om Osebol, för det var en sån dold plats som inte ens jag som hade vuxit upp där visste någonting om längre. Och då kände jag, det här är inte rätt.
jag måste åka dit. Jag måste skriva om Osebol på något sätt. Och ja, men jag har inte kunnat ta med någonting annat i boken än vad folk säger. Så till exempel om både vargen och vad ska man säga, flyktingpolitiken, finns det olika åsikter som kommer fram i boken? Och, ja. Jag tror att det är en av de intressanta sakerna som uppstår när man går ner på den här atomnivån, alltså man går ner på individnivån, då kommer det bli komplicerat. Mm. Därför människor, även om de är invärvda i samma sammanhang, neddragna i samma händelser, samma kontext, så reagerar de inte på samma vis. Så även om de har samma bakgrund så tänker de inte på exakt samma vis. De reagerar inte på olika saker. Just det där att man, det sker ju bokstavligen talat när du kommer ner på den individnivån, att du individualiserar människor och ser hur komplext det är. Mm. Människor är fan inte stenar. Människor reagerar på väldigt många olika vis. Och det är ju någonting, sen måste man ju på något sätt, jag då som historiker, man måste ju också arbeta på någon slags aggregerad högre nivå. Där man har någon slags, ligger 10 000 meter över kontinenten och ser bara bergen och floderna och sådär. Jag förstår behovet av det. Men jag tycker att det finns en slags intressant spänning mellan den här nivån och mellan den här högre nivån. Vi behöver den högre nivån. Vi måste kunna analysera det hela för att förstå vad som sker. Mm. Samtidigt så finns då den här nivån, den lägre nivån, den liksom atomnivån, den finns hela tiden som ett korrektiv som gör att vi håller tillbaka oss och inte blir för svepande i de här analyserna, för svepande i slutsatserna. Så därför att påminnas om det här, hur pass komplext det är och hur komplicerade även så kallade vanliga människor är, det tycker jag det är en jättebra, det är en god poäng. Den hjälper oss att tänka även på den högre nivån, tycker jag. Ja, för att det finns så mycket fördomar. Jag menar att det bara bor pensionärer till exempel i en by på landsbygden. Det stämmer ju inte. Att det bara, att alla som bor där kommer därifrån och har bott där i generationer i hundratals år. Några har gjort det, andra flyttade dit för 5 år sedan från USA. Alltså det finns folk som har flytt från Ungern 56, folk som har flytt från när DDR bildades. Ja, det är så brokigt och mångfacetterat. Men det var ju en grej som jag upptäckte nästan i efterhand, var att jag tycker att hela Europas nutidshistoria från de senaste 100 åren kom med i boken. Det var som att det fastnade på ett flugpapper på något sätt, bara genom att, eller så, sån här som man tar bort hårstrån från kläderna, så fastnade, ja men det är en vars pappa emigrerade till Amerika och kom tillbaka utfattig, han är med i boken. Det är liksom, ja men och sen, ja men och inte minst 80-talet, jag tänkte på det där partiet som du läste nu från Söndagsvägen, det handlar ju om en gemenskap som fanns i de nybyggarna eller pionjärerna på Söndagsvägen. De upprätthöll någon slags bygemenskap. Kanske för att de var den första generationen som kom rakt ur en sån gemenskap. Men, och den gemenskapen, jag kände igen den väldigt mycket. För den levde ju kvar längre på en plats som Osebol. Men flera i boken, ganska många, pratar om att den har försvunnit här också. Att på 80-talet kunde folk gå samman och bygga en slalombacke med lift och allting. Och jag lärde mig åka slalom där. Det var ju fantastiskt att det kunde uppstå. Och, ja. Men du berör något som är intressant, som också handlar om, alltså, att arbeta på den här individnivån. Nämligen att människor, människoöden, de är alltid i någon mening så här monadiska. Alltså, efter Leibniz monader, de är liksom små spegelskärvor i vars reflektioner du kan hitta hela världen. Det är givetvis så. Och sen är det liksom frågan då, vad är den... Jag skrev för länge sedan, skrev jag en tjock bok som handlade om det första världskriget, och där jag använde 20 människor. Och där frågan för mig var, hur många, vad är den kritiska massan? När, om man bara arbetar på individnivå, hur många öden måste du ha för att ändå få en bild av den stora helheten? Och där kom jag då... Jag hade bara 20, eller faktiskt bara 19 i den svenska versionen. Mm.
Men jag upptäckte att 19 räckte. Mm. Att med 19 personer, om de bara var någorlunda smart valda, så var de, varenda en av dem, var en spegelskärva av en helhet. Så när man hade tagit del av alla de här 19 personerna så fick du en bild av det stora hela. Mm. Så att människor har den här, människoöden har givetvis den där kvaliteten. De är monadiska. Ja. Jag tänkte på det, för jag läste ju Stridens skönhet och sorg. Och där, det som är så bra är att när kriget tar slut, när man kommer ända fram till 1918 och kriget är slut, då är ju verkligen de här människorna inte alls alltid i händelsernas centrum. En del har kanske, ja, men det har tonat ut mer. Det blir liksom inte det här. Det skiljer sig, den berättelsen skiljer sig väldigt mycket från den här som du pratar om, den här mer övergripande analytiska berättelsen om kriget. Då tar kriget slut vid ett speciellt klockslag och en dag. Det finns också det har visualiserats väldigt mycket, kanske inte första världskriget slut, som andra världskriget slut här på Kungsgatan i Stockholm med de här papperna som flyger ner. Men där var ju verkligen inte alla, utan folk är liksom på massa olika ställen och håller på med sitt. Men det här, klart att det här betyder någonting och påverkar dem, men jag tycker det är så viktigt, för att varje människa är ju centrum i sitt eget liv, och att de här stora berättelserna om, som nu är rubriken för det här samtalet, det kan liksom medföra att man känner sig misslyckad om man inte är på rätt plats vid rätt tidpunkt. Till exempel jag i jättemånga år var jättebesviken för att jag inte var med 68 och liksom tänkte det är ett meningslöst att växa upp på 80-talet, det händer liksom ingenting. Men jag har missat allt det där med Woodstock, liksom fick ingen chans att åka dit. Men istället för att tänka att 80-talet var ju förstås jätteintressant på många sätt, och där var jag ju ändå ett förstahandsvittne. Men och på samma sätt är det också med platser, och det är det som jag tycker den här boken, där i den här boken, det enda folk har gemensamt i den här boken, det är att alla säger det de säger från Osebol. De pratar från Osebol. Osebol är ju i Osebol naturligtvis världens centrum, och ja, det är ju inget konstigt med det egentligen. Det är ju liksom så att, men det var väl det jag kände liksom var viktigt, att göra en bok som hade Osebol som centrum. Ja. Nej, det var jag att tänka på byn i världen. Men jag tänkte också på det här med plats och identitetsskapande. Båda era böcker har ju namn. Det är Osebol och så är det Söndagsvägen. När man läser dem parallellt så är det också spännande, eftersom Osebol på något vis, även om man är sitt eget centrum, så finns det en stor längtan efter något mer. Medan skildringen av Söndagsvägen, där tänker jag att människorna verkar mer förhålla sig till nästan ett sorts överflöd. Kanske norm, om det är samma ord, det vet jag inte. Överflöd av vad? Överflöd kanske av den där optimismen. Jaha, ja. Att de känner sig att de är på rätt ställe. Liksom. Ja, så är det. Det tror jag definitivt. Samtidigt som det finns också på något vis att det är en plats också som är södra utposten i Stockholm och så vidare. Så det är ju, alltså alla platser har ju sina stunder också då de här platserna står i centrum för något. Så där, och den där, många av de här förorterna är ju just, har ju ett stort, de har ju ett ögonblick där just på 50- och 60-talet, där de fortfarande lever i bilden av det som ska komma. Och liksom det är sen allting som börjar hända, och det börjar falla samman på något vis där i slutet av 60-talet, 70-talet, så det har ännu inte skett, utan fortfarande så finns de här platserna också någon slags projektionsytor för framtiden. Och det tror jag också, den känslan uppfattar jag att den fanns väldigt mycket, att man själv upplevde att vi här just nu, det här är en viktig plats att vara på. Att det är just en plats där då tidsandan kristalliserar sig väldigt tydligt. Medan det blir ju någonting annat så att säga, när du har en plats där historien har dragit förbi, där du inte har den här att man både offrar och dyrkar och känner sig burna av tidsandan, som det fanns, som var ju väldigt tydligt i den här typen av alldeles nybyggda folkhemsområden, som också var gjorda utifrån någon slags, byggda utifrån ideologisk
vision. Medan det där är en gammal plats som så att säga är sitt eget liv bara. Mm. Och en gång i tiden så var ju Osebol ny, en ny by. Men det är ju länge sedan, den är ju, eller byarna längs Klarälven, de är gamla, de är åtminstone från medeltiden. Och jag läste en bok om en annan medeltida by som heter Montaillou i Frankrike. Som bygger på, ja, jättebra bok som bygger på förhörsprotokoll från inkvisitionen. Och kan utifrån dem berätta jättedetaljerat om människors liv. Och då fick jag någon sån här insikt att när de gick runt där i Montaillou, det är klart att det kanske fanns ruiner och så, men det var ändå, landsbygden var ändå ny. Det var liksom i Osebol någon gång så var allting nybyggt. Och det har jag, den tanken hade jag faktiskt aldrig tänkt. Ja, kanske. För att, alltså, jag bodde tidigare ute på landet där i Rasbo heter det, utanför Uppsala. Mm. Och där finns det vissa platser som så att säga, huset jag bodde på, det var från 20-talet. Och det hade stått på en plats där det var ett hus från 1600-talet som hade stått. Mm. För de hittade, när de rev det, tidigt 1600-tal, sent 1500-tal, för de hittade en inmurad runsten. Och det slutade man göra någon gång i mitten av 1600-talet. Mm. Så det var ett gammalt hus som man rivit där. Men sen vet jag från andra platser där, till exempel i olika delar av Sverige, att du river då ett hus från, så att säga, från 20-talet. Mm. Och under det 1600-talshus så tar du undan den grunden och så är du nere i 1500-talet och så kan du vara i 1300-talet. Mm. Och så kan du hålla på och skala sådär tills du är nere i neolitikum, tills du är nere i stenålder. För en del platser, de är också så bra. Ja. Så att man har bott på de här platserna i 1000, 2000, 3000 år. Mm. Och det tycker jag är en fantastisk tanke, just det här med lagren. Mm. Att det har ju också vissa typer av platser. De har nästan det här att du kan som en arkeolog gör. Mm. Du drar undan lager efter lager efter lager. Mm. Och det där tycker jag också, det är också en vacker bild på ett arbetssätt. Hur man arbetar sig ner genom strata för att nå ner till det tidigaste strata. Men det kan vara så. Osebol kanske var nytt på stenåldern. Nej, jag vet inte. Nej, men precis det som du säger. Folk har ju bott där väldigt länge och det är ett gammalt ortsnamn och så. Men det som händer idag, apropå det här med platser och identitet och så. Till exempel så är det ju en bro då, över Klarälven som byggdes på 30-talet. Och innan dess fanns det då färjeövergång. Men den här bron, den står ju och förfaller idag. Och det har byggts en ny bro 5 kilometer norrut och där går Europavägen över och den här bron vittrar ju sönder och man får egentligen inte gå över ens en gång, fast det gör folk i alla fall. Men det är ju lite grann det som präglar stora delar av landsbygden nu, att det står och förfaller, att det liksom, den här bron var ju ny en gång och då liksom bara det satsades på att byggas vägar och broar där. Och nu är det, alltså grusvägen som går förbi Osebol, den är otroligt dålig och har varit så. Det är också en gammal sån här AK-väg har jag hört, eller har folk sagt, som aldrig har blivit liksom riktigt fått status på något sätt som att någonting man ska asfaltera. Den är otroligt dålig, men det bor faktiskt folk där och det är faktiskt upprörd när jag åker där varenda gång. Och det är, men det finns inga gångbanor längs alltså riksvägarna och Europavägarna. Inga gångbanor, inga cykelbanor. Det är gjort bara för att man ska åka förbi det. Och det är klart att folk märker det som bor där. Alltså jag blir faktiskt så att det blir arg helt enkelt. Men man blir arg när man läser boken också om bron. Det griper ju tag. Alla utsagor om bron är upprörande att läsa. Den blir ju som en symbol och det kan hända. Alltså det är ju en i boken som säger, Birgit, att ja, det kanske inte var någon jättebra trafiksituation på andra. När man kom över så blev det en väldigt skarp T-korsning och sådär. Det kanske inte måste vara just en, men åtminstone en gång- och cykelbro. Liksom, det kan väl ändå, men det jag skulle säga, man kan ju anknyta till det. Apropå det här, jag pratade om att man, vissa platser, om man river ett hus så finns det ett hus under och sen finns det ett hus under det. Alltså som sådana här ryska dockor. Men att historien kan ta två former, utvecklingen kan ta två former och det ena är givetvis så att säga stratat. Mm. Att något ersätter något annat som ersätter något annat och som ersätter något annat. Ungefär som liksom i gamla kyrkor, så de första tidiga kyrkorna inte sällan ligger ovanpå gamla hedniska
kultplatser. Mm. Alltså historien ligger så här, den ersätter någonting. Men också, sen har ju historien en annan rörelselag och det handlar om övergivande. Mm. Alltså att man lämnar saker, saker och ting överges. Mm. Och det är liksom det är två olika former som historien kan ta, eller som förvandlingen, den historiska förvandlingen kan ta. Och i Osebol så är det då kanske just den här, det övergivandet då. Ja, och det är väl det som händer över hela jorden, att i och med urbaniseringen, att man, inte vet jag, men för första gången överger platser som egentligen går väldigt bra att odla på och naturresurserna finns, men det går ändå inte att bo där. Eller det är ändå väldigt svårt att försörja sig i det här industrialiserade stordriftsvärlden som vi lever i nu. Det är inget. Jag läste en roman från Indien. Det handlar om samma sak egentligen. Det handlar liksom om någon som flyttar från en mindre indisk stad till Delhi. Och då är den här mindre indiska staden väldigt stor alltså förstås. Men ändå, känslan av att här finns ingen framtid för mig. Jag måste vidare liksom, till den största metropolen. Mm. Ska vi ha det så? Vi kan lämna det som en öppen fråga, för nu börjar tiden ta slut. Men jag tänkte avsluta med att fråga, kanske har ni svarat på det, men nu pratar du också om skrivprocessen som ett sorts skikt, Peter. Den svenska poeten Verner Aspenström skrev en barnbok 1961 som heter Gula tassen. Och föga förvånande handlar om en katt. Och där tycker jag att skrivprocessen beskrivs så fint. Det står så här. Jag studerar med nosen och morrhåren. Med tassarna studerar jag och med svansen. Jag blir lärdare och lärdare. Innan kvällen är jag professor. Om inget oförutsett inträffar, det gör det nog. Och då blev jag som nyfiken på, för jag tänker att det är den där längtan att innan man, att det ska hända någonting. Man uppsöker en plats, ett arbete, en idé med föreställning, men också med drömmen om att något ska överraska en. Och då undrade jag i arbetet med era böcker om det var någonting som ni inte hade föreställt er som kom. Ja, men jag har ju redan sagt det här med att historien fastnade. Mm. Men också så tycker jag att ju mer jag pratar med folk, så märkte jag redan i intervjuerna, så tänkte jag ju väldigt mycket på hur mycket människor betyder för varandra. Det kommer inte som någon överraskning, men folk pratar ju väldigt mycket om varann. Och det blir tydligare kanske och mer, kan bli också mer akut på ett sånt här ställe, hur mycket de andra människorna betyder någonting, speciellt kanske när bilen inte startar eller man måste få plogat eller det blir kallt i huset eller man måste få handlat fast man är sjuk. Eller... Men det kan jag inte säga att det var någon överraskning, men det tänkte jag på. Ja, det som var den stora överraskningen var ju att jag fick svart på vitt på detta med minnets bräcklighet. Hur komplicerat det är om du går till någon och säger, kommer du ihåg vad som hände för 50 år sedan? Allt det ska man givetvis göra, men att det är en metod som är jävligt knepig om du utforskar just det som jag gjorde, alltså en enskild händelse, det är jättesvårt. Sen något annat, det är väl just att det för mig själv så framträdde en bild av 60-talet som var annorlunda än det jag egentligen hade när jag utgick ifrån det. I och med att jag var ju grabb på 60-talet, jag uppvuxen på 60-talet, så förstår jag också att när jag minns 60-talet och det här ljusa 60-talet, det är också ett barns minne. En barn som har en okomplicerad barndom och lycklig uppväxt. Och det är klart att när jag minns 60-talet då, så är det ju det är en ljus och vacker tid. Det är bara detta förvånande när jag gick ad fontas och tittade på vädret. Att det var så usla somrar där första hälften av 60-talet. Och jag kunde absolut inte minnas att det var så. Så att det handlar ju också när man försöker minnas någonting själv och när man har en bild av en epok, att den är ju väldigt, väldigt mycket formad av, om man har så att säga en personlig relation till det, den är ju formad av vad jag var där och då.
Det är samma som jag satt ett tag och läste några såna här memoarer från Vietnamkriget, amerikanska memoarer. De var väldigt bra, men samtidigt så fanns det ett element i dem som jag inte riktigt förstod, men som jag begrep först efter jag hade läst ett antal. Och det var helt enkelt att det var medelålders män som mindes sin ungdom. Så att allt, så att säga, det minnet gick genom den de en gång var. Så att bilden av det förflutna färgas av minnet av den du själv har förlorat. Och då blir liksom, det kommer in ett elegiskt moment, och det gjorde det också för mig när jag mindes mitt 60-tal, som då när jag arbetade med det här, och så fick jag alla de här korrektiven till det och såg att nej, men det var ju bitvis jättestökigt, och det här med kriminaliteten och hur, oj vad mycket hallå det var i tunnelbanan, knarkepidemin, porren, allt sånt där. Det hade jag ställt bort, det var mycket mer komplicerat, allting blir komplicerat när man kommer nära. Fantastiska avslutningsord. Tack så jättemycket. Tack själv. Tack själv.